På Blix så förändrar vi en bransch som har varit mekanisk i 150 år. Och då pratar vi om brytare i proppskåpet. Och trots att de är ingången till allting i hemmet så använder de sig bara för en enda sak. Och kände att nej, men det där känns ju lite onödigt. Så vi har digitaliserat brytaren, gjort den fullt ut mekanisk. Faktiskt elektronisk? Elektronisk. Men det som är helt fascinerande är att det är första gången i världen någon har lyckats göra en helt elektronisk brytare. Om man tittar på det övergripande så har vi ju egentligen två delar utav det. En del mot energibolagssidan i form av lastbalansering, demand side management och så vidare. Sen har vi ett helt nya tjänstområden mot slutkund. Det kan vara konsument eller kommersiell slutkund. Där har ju vi en approach där vi kommer att utveckla ett fåtal tjänster själva och sen öppna upp plattformen för andra utvecklare. Egentligen är det fantasin som sätter gränser. Vi möjliggör ju att relationen från energibolagen slutar ju oftast idag med mätaren. Om man ska kunna skapa någonting nytt så behöver man kunskap och data. Och vi kan samla in data i realtid och kommunicera. Men vi tar ju också steget längre och kunna agera på all information. Så att vi kan automatisera och göra hemmet bekvämare. Man kan spara energi, man får ökad komfort. Vi vill förändra och göra det här till en ny standard. Och vi behöver stora, starka partners. Så vi kommer att licensiera ut tillverkningen så att vem som helst kan producera den. Vi kommer att tillhandahålla ett visst fåtal tjänster, men det vi är riktigt duktiga på det är IP och det är mjukvaruutveckling. Sen fanns ju inte hårdvaran så vi var tvungna att utveckla den också, så vi har blandad kompetens. En av våra medgrundare, Jan Johansson, han tog upp med mig i förrgår att han vill gärna köpa in en ny skrivare. Det var inte vilken skrivare som helst, den var ganska dyr, $6,000. Och det är en skrivare man kan printa tvålagers kretskort med. Så det ska vi köpa för pengarna. Yep. Den första externa investeringen i vårt nya bolag. Ja.